Kopierat över Anarchy till din hårddisk och första gången du startar programmet så får du upp en dialogruta där Anarchy frågar om du vill använda någonting som heter Internet Config. Och det är en ganska praktisk liten sak som flera program använder, som håller reda på dina e-mailadresser och vilka program som du vill använda när du kör på internet. Jag ska fylla in min e-mailadress och man kan också fylla i de konton man har och password man har, om det nu är så att man vill logga in på andra servrar. Jag kopierar den och klistrar in det på kontot. Kopierat över Anarchy till din hårddisk och första gången du startar programmet så får du upp en dialogruta där Anarchy frågar om du vill använda någonting som heter Internet Config. Och det är en ganska praktisk liten sak som flera program använder, som håller reda på dina e-mailadresser och vilka program som du vill använda när du kör på internet. Jag ska fylla in min e-mailadress och man kan också fylla i de konton man har och password man har, om det nu är så att man vill logga in på andra servrar. Jag kopierar den och klistrar in det på kontot också. Egentligen är det här det enda som behövs. Men man kan också fylla i sin nyhetsläsaradress. Vart leverantören har den någonstans. Och det får du veta från leverantören. Sen så kan man också tala om vilka servrar man vill börja med.